Tjena, Daniel heter jag och driver DG Solfilm. Idag tänkte jag demonstrera en produkt som vi använder när vi folierar bilar. Det kan lätt bli skada på bilen om man monterar folien på fel sätt. Så därför tänkte jag visa upp den här produkten. Och vad är då det här för någonting, undrar ni? Jo, det är en tejp med en tråd i som skär folien underifrån. Vilket gör att du inte kommer gå med rakblad på bilen överhuvudtaget. Du behöver inte alls vara raka linjer som du gör varenda gång heller. Du kanske vill ha ett mönster. Och då kan du lätt följa tejpen och göra ett mönster. Som ni ser, hos DG Solfilm, så är det inte omöjligt för oss att göra mönster heller. Så det man vill göra när man drar den här tråden, det är att hålla en 45 graders vinkel åt den riktningen som tejpen är åt. Det drar vi uppåt, då kan man se hur folien börjar lyfta. Och det vill vi inte heller, för då kan det bli en konstig kant som inte är rak. Så istället så drar vi i 45 graders vinkel. Sakta och försiktigt uppåt. Så kan ni se hur tråden skär igenom folien och inte orsakar några skador på lacken. Knifeless-tejpen använder vi inte bara när vi ska göra mönster heller, utan även dörrgångar när vi monterar film på bilar. Det här är det enklaste sättet som man kan göra en installation på. Och det är att du skär emellan dörr och bakskärm. Och då använder du inte bladet mot lacken, för att den vilar ju, det vill säga upp i luften. Men det finns ett problem här. Efter vi har skärt ut vinylen längs med kanten här, så kommer det bli ett resultat av att vinylen inte räcker in hela vägen in och den gamla färgen kommer att synas. Och det kommer vi få se nu. Som ni ser nu när vi använder den lätta metoden av installation av vinyl, så ser ni att filmen räcker inte in hela vägen. Och man ser den ursprungliga färgen om man tittar in mellan glipan. Nu ska vi visa hur vi gör. Nu har jag alltså gjort en ny installation med knifeless tape lite längre in mot kanten här. För att få vinylen att komma in lite djupare. Och det kommer ju göra då att när dörren är stängd så kommer den ursprungliga färgen inte att synas. Och som vanligt, vi på DG Solfilm går inte på med rakblad på bilen för att få skära till den här kanten, utan vi använder knifeless tape. Som ni såg så var knifeless-tejpen inte bara till för att få en bättre kvalitet med en bättre look, utan vi skadade inte bilen heller. Och det är det vi försöker hålla på DG Solfilm, att få så bra kvalitet som möjligt.